Det är nu dags att så lite gräs på det här. Tråkigt nog så har det regnat i 2 veckor. Vi hann ju inte få på gräset innan, så det hade ju varit lite perfekt. Fått på gräset och sen så hade ju bevattning klarat sig och skött sig själv. Gräsmattan har nu i alla fall satt sig. Och precis som Ante går och gör där då, så är det ju nu att luckra upp denna jord. Titta bort de värsta ogräsen om man säger. Och sen är det dags att börja gå med såmaskin. Säger man såmaskin? Tror det. Man häller det i gräset och sen så går man. Det är vad vi ska göra nu. Så bara kratta allt det här och vända jorden. Så det är läge att sätta igång. Det bara smällde till. Det ska bli 30 grader varmt idag. Det blir kul. Det är kul. Äntligen lite skönare temperaturer nu så här på kvällen. Gräsmattan är ju färdig. Nu ska det ju bara växa upp. Och då är det ju fruktansvärt viktigt att vattna. Så nu återstår ett par timmars
vattna där. Då har det blivit dags att ta tag i den här mattan då. Det är riktigt mycket ogräs, men även en väldigt fin gräsmatta. Ja, inte så farligt med ogräs ändå va? En hel del. Ja, men den är grön i alla fall. Ja, det är den. Och det är ju mycket mer plant än vad det var innan. Absolut. Så hela sommaren har gått och det är dags att ta tag i den första klippningen. Och du har ju varit svintaggad på det. Ja, men jag är taggad på det med. Förutom att det skulle ta 2 timmar gnällde du lite över. För att det var så stor gräsmatta. Ja, men den blir jävligt stor nu. Man kan väl aldrig ha för stor gräsmatta? Nej, det tror jag inte. Men jag tror ju att vi måste klippa 2 gånger nu då. Eller vad tror du? Du, menar du? Ja, men du kan väl ta en handjagare kanske? Ja, men jag passar ju barnet. Ja, det är sant. Men häng med då så får ni se hur det har blivit. Vi kikar. Ni fortsätter sen. Ja, men tack så mycket. Det går faktiskt att beställa just denna om du vill vara med och stötta på ultimera.se. Det tycker jag ni gör. Här har vi nu vår kära gräsmatta. Det kommer ju bli väldigt fantastiskt. Eller vad ska man säga? Dock så är det ju fruktansvärt mycket ogräs. Det här vill vi ju inte ha. Men vi kan ju visa den de fina delarna. Ja, absolut. Här är ju en av de fina delarna. Vi kollar ju lite närmare på den nyss. Den finaste delen var ju här var någonstans va? Här har vi en jättetjock och fin del. Och här är det redig matta. Ja. Så här är det ju fint. Däremot så har det ju klarat sig lite sämre här då, där vi har skydd ifrån träden. Här har det inte kommit så mycket väta. Här ser det lite torrt ut. Så just här behöver vi ju inte klippa. Ja, det är skönt. Ja, det är faktiskt skönt. Det är en timme kortare klipptid då. Det här tar inte en timme, Mischa. Men vi skulle kunna säga att det är 2 minuter kortare. Ja, ja. Men det är alltid något. Ja, det är alltid något. Senare skede efter att vi har klippt av det här 2 gånger så ska vi faktiskt bespruta lite grann så att ogräset dör. Men ska vi kika lite på gräsmattan då? Ja, men det tycker jag. Jag vet inte om det är så jäkla mycket gräsmatta på sina ställen. Vissa ställen är ju riktigt fint, men väldigt mycket ogräs. Får vi jobba bort lite? Ja, vad har du att göra? Ja, jag tror det. Bra. Ja. Jag ska fortsätta klippa det här ett par gånger. Och sen får ni helt enkelt bara se det färdiga resultatet av någonting som skulle kunna ta bli en framtida gräsmatta då. Nu har vi en jättehärlig gräsmatta här. Det börjar ju verkligen likna något resultat. Och det finns en till sak som vi ska göra nu. För då har Mischa en idé om att vi ska plantera en liten allé med träd. Och det blir väl egentligen det sista vi gör här på gräsmattan och tomten. Här ska då bli en härlig allé med lite fruktträd till mig och Ville. Så då tänkte jag väl äppleplomman. Och sen ska han också ha något päronträd någonstans. Men vi börjar här, för vi fick ju ett äppleträd i doppresent av Williams farmor. Så ni får väl hänga med då när vi ska sätta ner det lilla trädet. Så, då får du första spadtaget. Varsågod. Det var inte så hårt. Ja, dit nu. Ändå har jag lite malla här, vet du. Det är ingen närmaste ur det. Det är bra. Äpplet Katja.
Lite snett är alltid rätt. Nu är det så att första trädet är planterat. Nu ska vi faktiskt släppa tomten så återgår vi på det i vår. Vi ska göra så att vi ska slå ner 3 pinnar här och binda upp det här. Men tacka så mycket för att ni har kikat på den här videon. Och glöm inte bort att kanske tumma upp klippet. Gilla, dela, kommentera. Men framförallt, prenumerera. Tusen tack, så ses vi i nästa avsnitt. Så får vi se helt enkelt vad vi hittar på då. Ha det fint så länge.